this is Linda Karlsson, also known as Miss Lee. Allt var verkligen helt perfekt och det enda som skulle kunna förstöra, det skulle vara regnet. Jag ska försöka och inte missa tåget. Sara Varja! Hur är liksom PA-t och det? Nej, det är hemma byggt. Jag har ingen aning. Det är verkligen hemma. För idag är det så här. Måste hinna iväg till shows. Åh, det är då jag måste hinna hem och göra korvstroganoff. Skivan ska släppas här om typ en månad eller någonting. Och idag är det verkligen intervjuer i princip som avlöser varandra ända tills det är dags att gigga ikväll. Och någon fotografering och så. But I'm just going to do the introduction first. Hi, this is Linda Karlsson, also known as Miss Lee. And I'm sitting here together with my companion and what do you call it? Collaborator, the guy that I'm writing all the songs together with, Sonny Boy Gustafsson. Yeah. Hello. Hello. We're going to play a new song for you and it's on the latest album, Beats and Bruises. And we're going to play I Can't Get You Off My Mind. And actually, that was the first song we recorded for this album. At least it was like the song that kind of we built the whole album around. Yeah, it was kind of a new sound for us. It's a kind of a new era for Miss Lee, I think. Yeah, and you're gonna hear it now. I Can't Get You Off My Mind. Allt kändes skitbra, repet, kläderna, människorna, bandet, ljudet, humöret, känslan. Allt var verkligen helt perfekt och det enda som skulle kunna förstöra, det skulle vara regnet. Trycka på koden, men det... Det var varken... Både funkar eller ringa. Det var inte fel. Det du har inte... Schysst! Grymt, tack så mycket man. Tack för att du kom, du räddar. Du räddar i nöden. Inte Daniel Brytholt, ska jag. Samen! Hur är läget? Åh, det är bra fan. Ledsen att jag syns. Åh, är det bra? Mycket bra. Varm på ryggen? Är du varm i själen? Jag är varm överallt, höll jag på att säga. Jag hämtar lite vatten till dig, eller? Ja, jättegärna. Sara Varja! Jag lever med mina minnen och sår som ingen kan se. Jag lever med mina minnen, försöka glömma är ingen idé. Det gick jättebra. Jag tycker det. Jag är supernöjd. Det gick över så fort. Så fort man... Är klar, då har man så mycket adrenalin i kroppen som man bara vill sjunga en gång till. Då är det slut. Bra! Du är så stressade blickar och jobbet. Snygga bilder och så här. Skitbra, lät kanon. Hade jag rätt kommit? Ja, när du tog kommit då var det skit.
Alltså det går ju aldrig riktigt att föreställa sig hur det ska kännas när man väl står där, än fast man har spelat upp det scenariot i sitt huvud jättemånga gånger. Men det blev ju... Du måste ju säga att det blev över all förväntan. Det tycker jag absolut. Allt gick bra. Alla spelade rätt. Det var tok mycket folk. Solen sken. Och solen sken. Det var helt fantastiskt. Nej, det var magiskt. We're doing press promotion day today here in Berlin, in my beautiful backyard. The promotion output is very, very important nowadays for a band like Miss Li. So that's why I wanted to bring them in here for doing promotion and not in a stressful situation. Why I hired Claudia for press PR and other people for other PRs, because to go to the next stage. Because the reactions always were good on Miss Li. It's the third album here in Germany, Bits and Bruises. But of course now it's the right time for me to put more professionalism into it. Okay, thanks a lot for talking to me. It was a real pleasure. It was nice. Thanks. Nice to meet you. Jag ska be om lite mer kaffe. Nästa på listan då. Men då man ska ringa grabbarna och kolla vad de håller ut. Vi har en bra start på radio. Energy är väldigt, väldigt nära att plocka upp den också, vilket vore jävligt skönt. Ja, det vore det. Så att jag har sålt in dig som värsta stjärndjejen där också. Så att, men det är perfekt. Vilket ju inte är helt... Det är inte bara en lögn. Nästan, nej. Nej, inte bara en lögn. Och sagt att du finns, att du kan vara och gigga på deras events i så fall och så här. Absolut. Inte alla events, så det är inte oroligt. Men fan, det är ändå grymt. Vi har P3, East FM, Metropol, Din Gata, alla de här addar den. Ja. Och säkert fler som inte jag har koll på. Okej, jag hade Mendes här idag också. Jaså? Han är i stan. Jag känner nog inte dem. Jag... Okay. Du vet att han har blivit Sydamerikas största artist på den mixen du gjorde? Ja. På riktigt? Jag förstår. Han är en sån jävla superstjärna i... Det hade aldrig hänt om inte den här låten som du gjorde hade hänt. Så att ni borde säga hej till varandra. It's all to you, man. Oj, försöka lägga till den ödmjuka blicken. I don't know. För det är ju 3 timmar kvar till soundcheck nu. Ja, men de kommer säkert om 1,5. Ska jag ringa och höra hur det går, eller? Ja, okay. Hela tiden. Alltså, showcase, det är liksom som en konsert för branschfolk. Och branschfolk är ju där liksom för att titta och se om det är något intressant. Och... Ja, media, alltså, det är ju liksom inte som en publik som är där för att de älskar den här musiken jättemycket. De kanske tycker om det, men det är liksom, de är ju rutinerade och går på såna här showcase hela tiden. Så att det är lite, ja, skulle kunna funka det här. Ja, vi är på haket. Är ni på haket redan? Det är ett litet ställe. Litet ställe? Litet. Alla kommer inte att få varandra. Vi får typ klättra upp på Lars Axlund och så vidare. Jag kan inte ens koppla in allting. Oj då. Hur är liksom PA-t och det? Nej, det är nog hemmabyggt. Jag har ingen aning. Det är verkligen... Hemmabyggt? Det borde ha gått. Det är bra att vi tar några steg tillbaks nu här i Tyskland. Ibland blir det ju så att man får spela, speciellt sådana showcase-gig. Då är det liksom en scen på, ja men, 2 kvadrat. Nej, inte riktigt, men... Vi har ganska mycket utrustning, speciellt liksom med kontrabas. Bara kontrabas och trummor tar ju upp liksom rätt mycket space. Men det brukar bli mysigt. Snart måste jag dra och spela för 1000 studenter. Men när är det här? Det är kväll. Ja, men var det är fredag, vad fan. Det är fredag. Har vi haft möte på fredagar? Nej, aldrig. Nej. Fredagar är så här. Måste hinna iväg till shows. Åh, det är då jag måste hinna hem och göra korvstroganoff. Soppa spela tv-spel. Så är det du. Då är vi färdig med varandra. Jag orkar inte med dig, Emilie. Bombam. Kör han dig upp nu också, han? Nej, vi åker tågis. Okej. Mycket skönare. Du är ju enda slavdrivaren jag känner annars som har en snubbe som kör i överallt. Det är du och Anders Bagge som håller på sådär. Yeah. Det här är alltså Vivala i Örebro. Det var här jag växte upp. Fram tills jag var 12 då. Men det har format mig såhär. Det har format mig som fan på något sätt. För det är speciellt att växa upp här. Jag vet inte exakt, men jag har hört att det ska vara 90% invandrare eller någonting här i Vivala. Och det är inte bra för någon. Det insåg min mamma ganska snart. Så typ efter 4 år så flyttade vi in till stan. För jag var så här på väg in, liksom på fel bana, på väg. Liksom, började hamna i trubbel liksom. Så här.
mer och mer. Jag var flyttade från när jag var 12 och redan då hade jag hamnat i en massa skit. Tjenare, tjenare! Är det bra med jag? Det är bra, hur är det med dig? Det är bra med jag. Det här är nya konstgräset. Det här är fett ju. Den här bodde jag. Det här är min gamla port alltså. Okej, så nu är vi på väg till tågstationen. Vi ska försöka att inte missa tåget. Hen får gärna step on the gas a little bit. Taxin här och försöka hinna göra en soundcheck innan klubben öppnar. Så att allting är i sin ordning inför spelningen. Tack så mycket, John Brother. Tack. Hej då. Rödljus hela jävla vägen. Just att jag är så liten, jag hamnar liksom bara bakom. Allting funkar precis som det skulle på soundchecken. Det är det som är störande. Det är bland det värsta jag varit med om, helt seriöst. Det är inte om du tänker att du var lika liten som mig, jag hamnar bakom. De glömde låten i bilen. Sen går det upp på mig bara, jag kommer inte kunna spela.